que ondas, muchacho, arriba las manos. Caballo moreno, penetra tu barrio. Racing New World, rolla cero rock. Hej hörni och välkomna tillbaka, och nu är jag äntligen med. Det var typ 100 videos sen. Men anledningen varför jag för först för mycket plugg, sen så var det höstlov. Och då så var min farmor här och min faster, för att mina föräldrar var i Polen, då kunde inte jag spela in. Och jag har helt enkelt inte haft tid och inte haft liksom ork. Men nu har jag det. Och jag ska visa hur man lägger upp alltså någon i galleriet. Då kan vi börja. Jag vill lägga upp den här. Jag tog bara någon random sim. Då trycker du där. Tror jag. Ja, kolla. Du kommer komma upp här. Då kan du döpa den till någonting. Vi säger att vi vill döpa den till Hux Flux. Nej, okej, vänta. Hux. Och sen Flux. Nu heter den där. Och sen så finns det foton här. Och så kan man ta liksom om foton. Tyvärr så vet jag inte hur man ändrar det här till snyggare liksom. Här i beskrivningen så kan man skriva det här är en this is a guy I made. Så kan jag skriva. Sen kan jag typ hashtag, oj, 23, vart? Oj då. I alla fall, då så kan man också, och så kan man lägga typ en hashtag EA, eller typ Sims 4. Ja, typ det. Och sen trycker man bara på den här, dela hushåll till galleriet. Sen, nu checkar vi ut den. Nu lägger vi in den i världen. Eller ja. Och, ja. Vet ni vad jag kom på? Jag vill faktiskt. Vi tar någon bara random årstid. Och så går vi in i någon värld. Vi tar den här, för att där finns det hus, vet jag. Sen kan man typ klicka in på den här. Nu blir det att jag, bla bla bla, ni vet. I'm a man of God. Alla som ser den här prenumerera på YouTube-kanalen. Jag tror det kan vara väldigt bra för er. Då får ni fler sådana här videos. I alla fall, nu vi sett för att ladda upp hus. Då gör du så här. Vi säger att du. Man får faktiskt göra så här. Gå in i byggläget. Och sen så kan jag. Ja, vi säger att jag har byggt det här huset som jag inte har. Och så vill jag. Och jag är jättenöjd. Jag vill ladda upp det. Då trycker jag där på bredvid den här plusset och bredvid tillbaka pilen. Sen på spara tomt. Och det här är ju bara samma liksom. Du kan kanske ha gjort ditt drömhus. Då kan du dröpa den till drömhus. Oj. Hus. Så kan jag skriva någon här. Sen kan du även så här. Det är faktiskt ett sovrum. Och det är en toalett, så kan du skriva. Ja, det kan du göra. Och sen trycker du bara på dela tomt till galleriet. Men du kanske har byggt. Du har byggt hela det här huset. Men du känner dig inte nöjd med hela huset. Utan du vill bara dela med dig av. Ja, köket. Oj. Men när du ska veta när du klickar här. Då och trycker på spara tomt. Då så kommer du in på hela. Då gör du så här. Trycker på den. Sen trycker du på samma här. Sen trycker du på här. Spara rum. Sen trycker du där. Oj. Sen kan du döpa det till köket. Kanske. Ja, skitsamma vad det heter.
Sen kan du skriva, ja, det här är bästa bla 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 typ. Sen trycker du vad där och så har du delat ut ditt kök. Du kan även ta nya pics av köket. Och det är så du laddar upp ett hus. Det är allt för den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera och dela. Så hörs vi i nästa video eller något sånt där.